Så Då ska jag lösa den här ekvationen. Och det jag börjar med att göra det är att titta på om jag har ett rationellt tal A delat med B som är upphöjt till något X. Här. Så kan jag skriva det som A upphöjt till X genom B upphöjt till X. Så hela den här vänstersidan kan jag skriva som A upphöjt till 3 dividerat med 2 upphöjt till 3. Och det här är detsamma som a upphöjt till minus 2. Sen så tar jag och multiplicerar med 2 upphöjt till 3 på båda sidor. Gånger 2 upphöjt till 3. Då kommer den och den att ta ut varandra. Så jag får att a upphöjt till 3 är detsamma som a upphöjt till minus 2 multiplicerat med 2 upphöjt till 3. Sådär. Och Nu är det så att om jag har någonting a upphöjt till minus x så är det detsamma som ett genom a upphöjt till x. Så det här a upphöjt till minus 2. Det kan jag skriva på följande sätt. Jag skriver först vänstersidan a upphöjt till 3 lika med och det här a upphöjt till minus 2. Det blir då 1 delat med a upphöjt till 2. Sen ska jag multiplicera med 2 upphöjt till 3. Så kan jag multiplicera uppe i täljaren. 2 upphöjt till 3. Sen multiplicerar jag med a upphöjt till 2. a upphöjt till 2 på båda sidor. De två kommer att ta ut varandra. Så jag får a upphöjt till 2 gånger a upphöjt till 3 här är detsamma som 2 upphöjt till 3. 2 gånger 2 gånger 2 det är 8. Och Nu använder jag potenslagen a upphöjt till x gånger a upphöjt till y som är lika med a upphöjt till x plus y. 2 plus 3 är 5 så a upphöjt till 5 är lika med 8. Sen så upphöjer jag båda sidorna till en femtedel och eftersom exponenten är ett udda tal så finns det bara ett svar. Så a är lika med åtta upphöjt till en femtedel. Sådär. Ett annat sätt att skriva den. Det här hade varit att skriva a är lika med femte roten ur åtta. Så, det där är ett annat sätt som vi har tittat på i tidigare kurs. att skriva sånt här. Men någon av de där två. Man svarar inte båda, man väljer en av dem.